Hej, välkomna tillbaks till vloggen igen. Med mig, Pradip, självklart. Ni kanske gissar rätt vart det är. Jag är en flygplats och jag ska åka någonstans. För typ 2 vloggar sen, eller en vlogg sen, så sa jag till er att jag ska iväg någonstans snart. Och det är nu. Jag ska åka iväg på en resa i typ 2 veckor. Kan ni gissa vart det är? 5H Street and then right side. Oh, Så självklart, när det finns ett gym i närheten och jag har inget att göra, så kommer jag träna. Har ni kunnat lista ut vart jag ska åka? Om ni har, så skriv det i kommentarerna där nere, så ska vi se om ni har rätt innan jag kommer fram i alla fall. Ni kan inte fuska och liksom kolla på hela videon och sen skriv. Okej, det lät inte så jättemycket. Och sen skriva att det är hit du är på väg, eller det är hit du ska. Men chansa, gissa. Det kan inte finnas någon fel svar. Eller något sånt. Ah, ja, i alla fall. Nu har jag hunnit åka flygplan en liten stund, sova, träna, äta frukost, duscha, borsta mina tänder och vänta på nästa flyg som ska ta mig till min slutdestination. Just det, jag vet inte riktigt vad det är, men de har så här massa sådana här grejer överallt. Den här gubben finns här, ja, ni kanske såg den här, ascoola. Den här finns också här som sitter där, som är typ, och inuti dem så är det typ lekplats. Alltså, kolla här, här är så här trappa upp och glida ner där, och här är en rutschkana ner, och jag vet inte vad det här är. Det är typ en sittplats. Kör parkour. Ja. Man kan göra grejer här i alla fall, men jag hinner inte göra så mycket, utan jag måste iväg till nästa flyg. Och ibland så kan man ju vara så osmart att efter man har duschat så hoppar man runt och blir skitsvettig. Nu har jag landat. Gissa vart. Ja, vi är i Nepal just nu. Det är härifrån jag kommer ifrån egentligen. Och sist vi besökte det här landet var typ 2009, så det är ungefär 10 år sedan. En fakta om Nepal, det är att taxibilar, de flesta taxibilar, passagerare har ingen bälte, som ni ser. Det finns ingenstans, men taxichaufförer har bälte. Så att ni vet om det, det finns bälte där, ser ni. Och det här är min kusin som ska gifta sig snart, typ om några dagar. Thank you.
Ja, det var allt för den här videon. Jag försöker lägga upp många videos när jag är här i alla fall, så att jag får lägga ut så mycket som möjligt av Nepal, och ni får se så mycket som möjligt också. Annars så vet ni exakt vad ni ska göra. Like min video, dela min video om ni tycker att det är något bra, och subba på min kanal om ni tycker att det är något vettigt jag håller på med. Så ses vi snart igen. Hejdå!